Rustico vinner ICA Supermarket Kävlinges lopp. Thomas Uberg har blivit dubbelsegrare denna gentlemannadag. Grattis! Tack så mycket. Det var lite sådär innan, men det här var ju inte så svårt. Nej, men det var bra. Mycket bättre hästar tyckte jag än man har mött. I alla fall när han har varit favorit. Alltså. Så, nej, jag var jättenöjd med han och han svarade perfekt på urryckarna. Så att, kanon. Är det lång distans han ska ha? Jag tror han är ganska allround faktiskt. Gick ju bara på V75 på 1600 på Åby också. Så det går nog med vilket sånt. Vad tänker du närmast för honom nu då? Ja, vi får väl hem och läsa i boken. Jag har inget planerat nu. Härligt, men häst i bra form och bra med poäng. Absolut, det är alltid. Då har vi lite valmöjlighet. Grattis. Tack så mycket. En dubbel till Thomas Urberg. Nu vinner han med Rustico, ICA Supermarket Kävlinges lopp.